first ever World Cup win. What will go away with fun? It will be Albert and Vernon for the silver and bronze. Frukostbilderna igen, de blev ju hemska i fjol. Nu ser jag på spring. Nej, men jag såg död ut. Jag visste inte, jag trodde inte jag syntes. Och filmas det här nu? Kan jag få kaffe eller? Kolla nu. Alltså, är så gött. Finns en hel kartong där, 50 ägg över med oss. Nya lokala sponsorn som har gått med i nätverket hemma, så det är ju svinkul och äggen är ju bättre än alla andra. Extra stora ägg har vi, de var fan brutala. Ja. Vad är fördelen med extra stora ägg? Eller? Ja, det är extra mycket att äta. Ja, frigående höns utomhus. Ja, utomhusägg. Och extra stora ägg. De är stora som fan. Jävligt stora ägg. Det är ändå som strutsägg. Det ligger en hel höna i dem. Ja. Det blir surprise om man kallar det. Det kommer fram en kyckling. Ja, det är bra. Ska du ha ett ägg och inviga det här lägret eller? Klart han ska. Har du hört att Pelle ligger 5 timmar efter mig i träningen den här veckan? Redan? Och det är tisdag morgon. Och det är tisdag morgon. Det är fan... Nu mår man. Nu kommer jag snart här. Ja. Vila igår och sen bara smäller det, vet du. Just det. Skidgång A3. Typ långa drag får vara hårt, men det är hårt och det är långt och det är upp till Mitterkläppens topp. Härifrån. Start ner i botten vid Ljusnan. Och sen upp till toppen på 2 drag. Och sen ett till på vägen hem. Så det blir hemskt att se Edvin springa från mig direkt bara. Får jag ta mig upp själv. Får du hänga på bara. Det orkar jag inte. Okej, Edvin, samma pass som i fjol. Hur gick det då och vad är förväntningarna inför idag? Nej, men i fjol så måste jag tänka efter. Sprang från Pelle direkt. Det var bra kvitto då. Ja, men jag tror det var ganska hyfsat slag här förra året. Var betydligt mycket bättre ordning, eller? Ja, det har inte haft en lika strulig vår, så att hade haft många fina veckor med träning i. Så det blir intressant att se nu då, lite grann när man står sig, för jag vet ju på ett ungefär hur, vart jag har dragen, så att det blir en spännande dag att se om benen är fräscha, om löpformen är där eller stavgångsformen. Ja, det kommer att göra lite ont i alla fall. Det blir inte ett tröskelpass med 2,5 i laktat, utan det blir nog snarare mellan 4 och 6 i laktat hela vägen upp. Så det blir lite tuffare än ett kontrollerat tröskelpass då. När kommer det börja göra ont då? Men förhoppningsvis kommer det inte allt för ont, utan man ska ändå kunna hålla det ganska kontrollerat. Men branterna upp mot Vinterkläppen där du står, det är väl där det kommer börja svida. Ska bucklas med stenar och komma fram. Kanske när Pelle börjar jogga. Jag springer i kapp om och förbi. Ja, det jävlar. Då kommer det sätta sig i huvudet på mig. Du ska ha dina påsar mitt i. Jag brukar alltid slänga ner den, så tar man det efteråt. Tänkte inte att du skulle komma där. Ja, självklart. Ramenberget, Mitterkläppen, let's go. Här startar vi. Kör vi skidspåret rätt upp. Hörs på, vad blir det då? Mattias filmar med drönare, så det blir fräna bilder. Men vi hörs efter passet då. Lycka till. Tack detsamma.
did they look? Halfway up. Halfway up, one of them was still good, the other one was taking a little rest, repairing something, I believe, and then they were. But they still looked very fit, very strong. What was your reaction to the boys running then? Well, they are good-looking boys. Okay, I walk on a little bit. Tell whatever you think, my dear. Yes, they look very healthy and yes. Healthy is a good word. Yes, healthy. Yeah. Yeah, sure. Now, good-looking is also. Do you like that word better? Healthy? No, it's okay. I mean, hey, I'm not a jealous guy. If you're only here in the mountain and you see two good-looking guys, I can imagine that's your reaction. I'm waiting for two good-looking Swedish girls here on the lake. Okay. Well, have a nice day. Have a nice vacation. Bye-bye. Det blev typ cirka 50 minuter effektiv tid. Mestadels avgång. En del lite grann löp när det blir platt eller såna här djupa stigar och skitbrant och det är svårt att använda stavarna. Annars är det mycket stavgång eller att springa med stavar. Så att... Ja, det var ett tufft pass, bra pass. Jäkligt fint. Där uppe på toppen, dit var vi upp. Ja, vad fint i alla fall. Ja, dit ska vi på söndag i tanken då. Så det blir lång tur upp dit. Det är nog en tradition, jag vet inte, jag tror jag har gjort den jag tror jag har tagit den varje år nu sedan 2018, en gång per år. Varje gång man är här, så det är bara att hålla i traditionen och köra på det. Det är en 5,5-6 timmars löpning från Ramenberget upp dit och så tillbaka. Har man tur med väder så är det riktigt nice faktiskt då. Och kuta upp dit, och nu ser det ut att bli en grym vecka vädermässigt, så att det blir bra. Har man med sig brorsan och sparar lite med, och Mattias blir med här och filmar lite grann och är med som lite serviceperson fram till fredag lördag. Så att, sen hörde jag nog rykten om att Olle Jonsson kanske skulle komma de sista dagarna, fredag till söndag, så att då kanske han blir med på finaste turen här då, så att det blir kul. Pelle spräcker en tröcka. Ja du. Vi är klar. Nice. Anderberg, vet du. Det är fan. Ja, våran travkung. Det är ju ett kommande projekt. Ja, det är ett kommande projekt, ja. Så att vi tillsammans med Marcus Grote, Oskar Svensson, farsan, dig, någon vän till mig, Stefan Thomsson, ja, tränare i damlaget, ska köpa ett kallblod då, så att det blir spännande. Teamangen växer, ja. Vad heter hästen och vilken färg har den? Den är brun och heter Sommerbris. Född i Norge. Vad har den med styrkor? Tjurskalle, snabb, jäkligt fin teknik. Springer lätt framfot. Fin spurt. Hur tror du den ska träna? Hårt med kontroll för framtida segrar. Den ska må bra. Ja. Om hon ska må bra som fan. Annars så ringer vi Tjomsland och får en uppläxning. Det finns ju lite travintresserade i längdvärlden, så att Ivo Niskanen, vi måste utmana hans hästar. Det är där målet är. Han kör ju sina hästar. Vem i vårat lag tror du ska köra hästen? Vem är bäst? Oskar Svensson, Grote, Anger? Svenne är ju livsfarlig kusk alltså. Jag tror att det ja, han går ju ut med Anna Kihlström direkt. Det är ingen snack om saken. När han drar fram både första, andra, tredje, fjärde kortet ur bakfickorna, vet du det. Nej, då har de ingenting att säga emot. Hur tror du Oskar Svensson är som kusk i förhållande till vad han är som skidåkare? Taktiken. Ja, nej, livsfarligt tror jag. Kan bli... Det blir svårt att veta. Han kommer ha olika taktik i varje race. Vet du. Ingen kommer ha koll på vad han ska göra, tror jag. Han har väl aldrig tagit ett dåligt beslut i ett sprinthit? Nej, aldrig. Så att det kommer bli jävligt bra om han sitter bakom i alla fall. Det kan man vara säker på. Det är ju här vi käkar salladen. Så man slipper göra den när man är hemma. Lite av allt.
Vad bjöds det på? Ja, potatis och lax. Ja, gött. Gillar du potatis? Ja, jag gillar potatis. Ja. Ibland. Jag gillar potatismos där borta. Men det var igår. Stabbig potatismos, det är fan Det är så jävla gott. Pelangers prime-mat. Vi handlar ju typ för att vi skulle få i oss 100 000 kalorier, jag och Pelle tillsammans den här veckan. 100 000 kalorier. Ja. Vi ska ju få i oss den där flaskan med olivolja, det är ju 10 000 i den. Nästan. 7 000. Ett pass gjort då. Hur var det? Vilken dag det var där ute, Pelle? Ja, det var otroligt fint. Sen kroppen kändes inte riktigt lika bra som vädret var. Men det var hyfsat. Såg pigg ut framför kameran. Måste ju visa sig stark när den där kommer fram. Så. Studsa lite extra då. Det värsta var att jag var så otroligt slut på platten innan jag såg dig. Jag trodde inte du skulle stå där. Så då är det bara att byta ihop. Då var det bara att byta ihop, ja. Det kanske var då jag var uppe i 189 i puls och toppa. För det var under första draget jag var uppe i det. Okej Pelle, vi hänger med här på en lägerdag. Vad är det som väntar nu? Hem, upp för slalombacken till lägenheten och så lägga sig på soffan och sova. Vi sov gott igår. Ja, fan vad skönt det var. Nu hade jag vilodag och sov ända middag. Vad är det? Jag har fått en motståndare på YouTube. Jaha. Jan Thomas Jensen. Han la ut en video för 10 år sedan och nu la han ut den för 6 dagar sedan. Landslagssamling, Fredrikstad. Vi ska ju gjort en plan för morgon också med... Om du tar min bil då. Ja. Den går ju tankas. Ja, men den måste ju idag. Jag trodde ju att den här tankstationen här var... Gick att tanka, men det var ju byggprojekt där. Lyser rött. Så det lyser ganska rött. Ja. Det är 4 mil kvar i tanken och det är 4 mil till Funäs typ. Rött är bara en rekommendation. Jag håller på att försöka hitta vad som är möjligt med den här tanken. Alltså. Jag vet ju, jag har ju kollat upp hur mycket det är i. Jag blir förbannad att det står 0 när det är 5 liter kvar i tanken. För när jag tankar så går det bara i 65 liter. Och det är en 70 liters tank. Just det. Du kan köra längre. Så du måste ju gå och köra en 4 mil till nästan. När det är 0. Okej, kommande 3 timmar. Det blir här i soffan. Fast det är bara 2,5 timmar till pass. Men det blir en timme med lugn. Innan det blir fika. 1,5 lugn timme nu innan fika. Mer kalorier in i magen. Ägg och kaviar, fy fan vad gott. Det är det som behövs innan eftermiddagspasset för att komma igång. Vad går det att jämföra ägg och kaviar med i godhet? Nej, det är svårt. Det är jävligt svårt där. Jag har inte käkat på så länge så det var något fel på mig nu de här 2 dagarna. Efter jag åt. Du luktar ju fan ägg och kaviar. Det gör jag inte alls det. Sluta det där. Nu menar mitt då, vet du. Så, som förra vloggen säger du att när du är hemma och springer Hällsjön så säger du att jag springer på samma stigar som jag gjort hela livet eller sen man var ung. Det var jag som visade de där stigarna för 1 år sedan. Vad fan är det? Det är ju hemåtrakten alltså. Ja, men inte samma stigar eller? Nej. Godast då? Jordgubbar och choklad eller ägg och kaviar? Ja, nej, det är ju fruktansvärt olika kombinationer så att det är ju svårt att... Det beror på när. Innan pass då är det ju ägg och kaviar alla dagar. Och sån här vecka då. 2 ägg och kaviar till frukost, 2 ägg och kaviar innan eftermiddagspasset, 2 ägg och kaviar innan man ska sova. Där har vi det. Nej, så jäkla gott det är också. Sen behöver vi handla, vi har 2 middagar till idag och imorgon. Vi har ju köttfärssås och lagar ikväll eller imorgon och sen har vi salsiccia pasta. Vi drar en tacos på torsdag. Tacos, ja. Det är möjligt. Tacos eller hamburgare eller något sånt där. Hamburgare kan inte jag äta mycket. Man äter en så är man ju dömet. Man kan käka 2. Nej, det går inte. Det tar stopp efter en. Det är helt sjukt. Att de låter det vara. Det är ändå de tillsammans med Jonas Vingegård, de 2 stjärnorna här, som ju givetvis också får säga sitt då. Ibland, men sen är det sportdirektörerna som bestämmer till slut. Så att det är väl... Jag sover klar. Jag ska gå och skägg. Jag får sova lite till. Alltså jag är helt bedövad. Jag har ingen blod i benen.
Helt sjukt. Hans ben väger för mycket. Skadad. Jag är skadad. Men jag känner inte benen. Jag spräcker mitt timrekord tror jag om det här fortsätter på det här viset. Jag som inte är van att träna så mycket. Vad krävs det? Jag tror jag har tränat som mest 28-29 timmar på en vecka innan. Nu blir det nog 30-33 kanske om det fortsätter gå bra. Återhämtningen en sån vecka, då har jag sussat på soffan nyss. Hur är viktig den och hur tänker du där? Ja, men den är ju egentligen att man får till sömnen, framförallt vilan mellan passen också och försöker få kanske öka den lite grann också så att man i de bästa värdena kan börja passen lite tidigare så man är klar vid i alla fall 11 då. 10:30 då kan man i alla fall vila någon timme till då, mot eftermiddagen. Och få in någon timme sömn och mycket mat, det är väl framförallt det. För det blir en tuff vecka nästa vecka också så att det är de tuffaste blocken vi är inne i nu som egentligen då, på skidåkarens hela sommarcykel så är det här nog, i alla fall för mig så är det de två tuffaste veckorna då. Vad vet du om återhämtning nu jämfört med för 3, 4, 5 år sedan? Nej, hur mycket som helst. Jag visste väl ingenting förut mer än att det var bra att vila liksom. Och jag tränade inte så mycket. Eller det var väl då jag kanske började testa mina gränser lite grann. Och sen gick man på sina smällar då som man lärde sig lite grann. Och nu är man nog en ganska mycket klokare träningsperson än vad man var för 4-5 år sedan när man var junior och försökte träna på som tusan. Men jag tror det är mer, eller det blir ju en större skillnad för mig som väger mer och behöver få i mig mer kolhydrater och energi överlag. Jag kontra en som väger 70 kilo, jag behöver säkert få i mig 1500 eller 2000 kalorier till per dag för att gå plus minus noll, och det är nog kanske det svåraste. För jag får inte gå back för länge, då gräver jag ner mig. Vad händer om man lägger in små ärenden här och var en sån här vecka? Ja, det är klart att det går att lägga in något ärende, men det är inte optimalt när man ska träna så här mycket. Det går ju någon gång att lägga in något extra, men det sliter ju mycket mer än när man ligger mer på plus då. De här veckorna nu håller man sig bara till träning och fokus på återhämtning och få i sig mat och få i sig ägg. Nej, framförallt att få i sig. Man får ju gå på lite extra energi och lite extra bars och gels och framförallt kanske lite mer högoktanigt också, men lite extra, mycket nötter och olja och lite sånt, lite olivolja extra mycket på sallad och så. Vad är skillnaden mot 20 timmar är mycket för en vanlig person också när man börjar bli 30 timmar, 33 timmar? Hur stor är skillnaden? Men den största skillnaden är att du måste tänka på mycket mer på vad du gör på sidan om träningen. Och framförallt att de där 10-15 timmarna extra, säger att jag tränar 10 timmar extra, då ska jag i mig 10 000 kalorier till extra den veckan. Och 10 000 kalorier när man redan ligger på en hög dos, det är ganska mycket att få i sig och pilla i sig extra. Så att det är nog kanske det största problemet, och då krävs det extremt hårda rutiner. Det går inte att hålla på. En av dem börjar klockan 10 vid lunch och en av dem börjar klockan 8, utan då måste du ha lite mer fasta rutiner så att klockan 3 är det fika, så att man kommer in i den rytmen. Och jag tycker det bästa egentligen, det är för de bästa rutinerna, det är att träna 2 pass per dag. Då får man ett mycket bättre flow, och kör man bara ett pass då blir det lite grann att det är lite lätt att fuska på eftermiddagsvikat och man kommer ur rutinerna. Det är lättare att komma ut lite senare på eftermiddagen och köra ett långt pass. Och det är lätt att missa lunchen då man tänker att det är lugnt ändå. För mig så funkar det nästan bäst att köra dubbelpass. Ja, det är ju skillnad. Både en cyklist och kanske en långloppsåkare generellt tränar mera enkelpass en gång per dag. Ja, men det stora cyklisterna nu, det är att de är ju riktigt duktiga på att få i sig energi. Men ofta har de i serviceteam med sig och de stannar och fikar och får i sig 100-110 gram kolhydrater i timmen ändå, fast de kör lugnt då. Långloppsåkare är väl modell sämre, vad jag har förstått i alla fall. Men de får motbevisa mig. Hur vet du om cyklisterna? Nej, men det är väl saker jag har fått lärt mig, att de har tagit extremt stora steg på just cykelfronten de senaste åren.
Förut var det mer att man käkar mat och man dricker vatten och lär sig att förbränna fett liksom, att det var den man körde på. Men nu på slutet så har allting vänt där och man lär sig mer och man går på det högoktaner, går på kolhydraterna. Så det är mycket studier som har visat att det är bättre effekt då. Om jag säger 40 timmar träning på en vecka då? Jag kan klara det en vecka. Jag tror jag klarar de resterande 3 veckorna på perioden, tror jag gör sämre då. Men gör det riktigt rätt om man ligger här och man bara tränar och äter, då är det klart att det går att göra 40 timmar någon vecka. Men du måste ju tänka till att det går inte att träna så mycket om du ska se på en helhet, för jag vill inte ha såna höga toppar med träningar, utan jag vill ligga ganska konstant jämt. Så då måste man ju dra ner på någon annan vecka då, den månaden, för att kunna hämta hem träningen då. Låter klokt. Det funkar hittills i alla fall. Så nu är det bara ut och träna när Pelle är klar på Chorizo-fabriken. Känns att man har kört intervaller. Mitt högra lår är helt slut. Jag fattar ingenting. Nej, så det är, man brukar känna lite på puls och sådär, att den är lite högre, så det gäller att ta det lugnt. Låta kroppen ta hand om dagens pass. Så nu är det bara ut och mysa och inte tänka på kilometer i timmen, utan bara cirkulation i kroppen och köta lite. Hur mycket bryr man sig om känslan i kroppen efter intervallpass? Nej, inte så mycket. Det är bra ju fräschare man är efter, ju bättre skick är man väl. Men det är klart att det sliter och det ska slita, så att annars gör man ju fel. Köttfärs och spagetti va? Klassiker. Jaså? Ja, fan. Oj. Vad har du för köttfärssås-tips nu då, Per Langer, när du lämnar bort ansvaret? Farmors. Det går inte att slå, sen är det omöjligt att laga så gott då, men så att jag tror det får svårt, men det är så fan press på sig. Vad ska du upp till farmors då, jävlar? Vad är det hennes då? Vad är nyckeln? Det är inga krossade tomater, tror jag. Det är bara massa grädde, vet du. Det är rosmarin och grädde. Med lite ketchup. Eller Lite ketchup, ja. Eller sweet chili. Ja, men det är så jävla mycket grädde, va? Det är så gott. Familjen Anger, då är man uppföljd på fett. Det är mycket smör, mycket grädde. Ja. Det är liksom inte de här light-produkterna, utan det är... Nej, det är fan högoktanigt bränsle. Jag ska göra en smal jäkla köttfärssås. Syns vi maten då? En bra pasta. Du har ju hittat konsistensen. Mycket kött i köttfärssåsen. Bra syra, bra sälta, bra sötma. Sådär proffsig är du egentligen inte. Det bara säger du. Jag tror jag var hungrig också, så jag kan äta fler gånger. Det är då så här lägermat. Säger man lägermat, vad tänker du på då? Korvstroganoff, tror jag. Ja, det är fan, ja, det är de här två, ska jag säga. Korvstroganoff och spagetti och köttfärssås. Eller ja, pasta och köttfärssås. Just det. Ja, så
Ser fin ut. Du var jävligt kritisk här. Du skulle ha den kritiska sidan framme. Självklart. Skulle jag sen inte gå så jävla positivt. Har du börjat på mat då? Ja, jag är hungrig. Träna idag. Nej, det är gott. Lite mer grädde kanske, så lite grämigare. Ja, det är alltså vispgrädde i. Hur mycket då? Fjärdedels liten. Men farmor tar väl ska jag ta i hela? Nej, jag vet inte. Det är alltså vispgrädde i. Det var bra. Alltså det ska du ha. Riktigt bra. Så här, inte riktigt farmor, men det var gott. Berätta varför vispgrädde är ett spartips. Men räkna på det här. När du går till en butik så är matlagningsgrädde, det är typ hälften så mycket fett. Och det är fett man tar betalt för. Typ, i princip. Men de kostar lika mycket. Så köper du vanlig vispgrädde och sen bara kör du i mjölk istället. Då har du matlagningsgrädde. Och sen sparar du. Testa själv. Jonas som jag bodde med på gymnasiet. Han var ju ganska tunn liksom. Eller alltså... Det var inte tjockast. Nej, och så han skulle gå upp i vikt då för att bulka. Så han drack ju vispgrädde istället för mjölk. Så han kunde dricka en halv liter varannan dag liksom, i snitt. Några deciliter per dag. Bara stå och klunka i sig. Testa där. Under de 2 åren vi bodde ihop. Det finns ingen och det kommer aldrig finnas en lägenhet som käkade lika mycket mat som vi gjorde. Alltså jag tror inte det. Ja, vad fan har vi fått gjort idag? Jag håller på att skriva med Kalle. Men vi har ätit mat hela dagen ungefär. Sen har vi kört intervall på förmiddagen och bra summering då på den. På det intervallpasset och sen har vi rullat ett par timmar på eftermiddagen och levt ett enkelt träningsliv där man inte gör så mycket annat än att träna och äta och sova. Det är någonting som går ju bättre. Ja, det är att man skulle börja lite tidigare så man har fått lite längre vila mellan lunch och fikat. Nej, det var för sent. Det är 9 av 10 idag. Det är inte 10 av 10. Nej, det var för sent. Det är 9 av 10. Nej, hade vi varit klara med lunchen klockan 11:15 istället för 1:15, då hade vi nog varit hemma. Då hade vi haft en timme till att slöa. Då hade man kanske tagit sig till sängen istället för soffan. Jävlar vad dåligt jag sov när du låg uppe på mig. Jag tror inte jag sov något. Ja. Varför lägger ni i samma soffa och så? Inte vet jag. Jag la mig här och så kommer han och lägger sig uppe på. Det är inte på mig, det är på han. Jag var fan trött. Ja. Nej. Jag ska fan ta sängen imorgon. Då kanske veckans logg är klar då, Pelle? Ja, kanske är det. Är det Per Langer som ska avsluta? Oj. Läskigt. Det här är intressant. Nej, men vad ska jag säga då? Jag vet på riktigt inte. Jo. Kolla in kameran. Jag ska inte vara med på någon jävla vlogg. Men jag ser hela ful ut i min. Kom ihåg och glöm inte att kommentera och likea och grejer och sånt där. Så blir det bra. Nu äter vi ägg och så säger vi godnatt. Redan? Klockan är 9 och vi ska upp vid 5:30. Vi ska gå och lägga oss snart. Nej, inte där uppe. Det gör jätteont där. Låt mig massera. Så här känns det. Aj, ja, det exakt så känns det. Slut på den sista energin.